Ja, då ska vi byta ämne. Från 3 timmar vid midnatt så upphör ID-kontrollerna mellan Sverige och Danmark. Många pendlare i Skåne, de jublade ju när det här beskedet kom. Men det är fortfarande oklart hur polisen kommer att klara de nya tuffare gränskontroller som ska ersätta ID-kontrollerna. Och det många frågat sig idag är även om det här kommer att leda till att fler personer kommer att söka asyl i Sverige och om det i så fall är bra eller dåligt. Välkomna hit, Rasmus Ling. Du är riksdagsledamot för Miljöpartiet. Tack så mycket. Och välkommen också Paula Bieler. Du är riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Tack så mycket. Först, era reaktioner på det här beskedet från regeringen igår, Rasmus Ling? Glädjande och efterlängtat. ID-kontrollerna har haft stora negativ påverkan på Öresundsregionen och det är glädjande att vi nu kan gå tillbaka till en mer normal vardag för 15 000 pendlare, näringslivet, besökare och även för människor på flykt. Paula Bieler, dina reaktioner när du hörde om det? Det är fullständigt vansinne. I bästa fall så är det ännu en tragisk eftergift för EU. Och i värsta fall så är det ytterligare ett tecken på att regeringen inte alls har förstått vad som ledde fram till den situation vi hade 2015 och vad man öppnade upp för ännu en gång. Vi ska alldeles strax återkomma till er, men först alltså om de tuffare gränskontrollerna som nu ska ta över efter ID-kontrollerna. Något som välkomnas av de som har tröttnat på att kontrolleras. Det tar alldeles för lång tid. Det fungerar inte. Det är inte smidigt alls att resa. Det tar för lång tid att komma hem. Nu blir det istället jobbigare för polisen. Det handlar ju om, som regeringen säger, då, en nära nog 100% kontroll på Lernacken, Hyllie och Helsingborg. Och det här är ju kanske 3 av Sveriges största trafikflöden. Det är vid Sveriges gränser, hamnar, flygplatser som ansvaret nu kommer väga tyngre på gränspolisen. För det är ID-kontrollerna som tas bort, inte gränskontrollerna. ID-kontroll betyder att den som vill köpa en biljett till Sverige kontrolleras av transportföretaget redan när man går på, till exempel tåget i Danmark. Den som saknar ID släpps då inte ombord. Gränskontroll kommer istället vid gränsen för att se om du har rätt att resa in i landet. Där kan de som behöver söka asyl, även utan ett giltigt pass. De kontrolleras då av polisen och transporteras till Migrationsverket. Regeringen kräver nu skärpta gränskontroller för att kompensera att man tagit bort ID-kontrollerna. Men det är inte säkert att det går utan mer pengar, säger polisen. Polisen måste ju hela tiden prioritera resurser till olika uppgifter och olika prioriterade uppdrag. Den här uppgiften, gränskontrolluppgiften, här kan det finnas anledning möjligtvis att rekrytera flera civilanställda passkontrollanter som kan arbeta med den här uppgiften. Men som sagt, det är en av de sakerna som vi ska titta på nu de närmaste dagarna. Ja, Rasmus Ling, det här nygamla systemet, om man kan kalla det så, det kommer leda till att fler personer kommer att kunna komma till Sverige för att söka asyl. Vad tycker Miljöpartiet om det? Asylrätten är absolut och den ska vi värna. Men man ska också komma ihåg att vi har en helt annorlunda situation nu än vad vi hade hösten 2015. Och den viktigaste faktorn för hur många människor som kommer är hur de yttre gränserna för EU ser ut. Men det kan också finnas en möjlighet för människor som nu kan få komma till Sverige och söka asyl här. Så Miljöpartiet tycker att det är bra? Det är bra, men det här beslutet är ju ett ganska odramatiskt beslut egentligen. Vi har haft nordisk passfrihet sedan 50-talet. Vi återgår ju nu till en normal ordning. Paula Bieler, vad säger du om det? Att Miljöpartiet då tycker ändå att det är bra att människor som vill söka asyl kan göra det? Ja, alltså jag vill vända mig mot både Miljöpartiets hållning och faktiskt det infoklipp ni hade här i Aktuellt. Det står att de som behöver nu kommer kunna söka asyl vid Sveriges gräns igen. För att det är ju ingen som kommer från Danmark som behöver söka asyl i Sverige. Är man i Danmark så är man redan på säkert område, säkert plats. Och det är inte så att asylrätten innebär att man kan välja vilket land man ska söka asyl i, Rasmus Ling. Utan det är någonting som finns där för att när man kommer till säker hamn, då ska man också ha rätt att få stanna där och få skydd där och faktiskt inte behöva eller uppmuntras eller hitta incitament att söka sig vidare till andra länder. Det är att urholka asylrätten. Och givet att vi har ett system som har krackelerat en gång tidigare, där det finns påtagliga risker för att det kommer göra det igen. Migrationsströmmarna vid de yttre gränserna, de har börjat öka igen. I Italien så anländer allt fler båtar ännu en gång. Vägen runt Medelhavet, där började också öka. Migrationsverket skriver själva i sin senaste prognos att det kan mycket väl vara så att de gränskontroller som finns ut med Europa kommer att krackelera en gång till. Om vi släpper in Rasmus Ling, varför ska människor då som har kommit till ett annat säkert asylland kunna söka asyl i Sverige om man då till exempel har varit i Danmark eller Tyskland innan?
Vi driver att EU ska ha ett samarbete kring de här frågorna och att andra länder ska ta ett större ansvar. Det måste man ju också. Men den här frågan handlar om att vi ska avskaffa ID-kontroller för att röra oss mellan Danmark och Sverige. Och det är helt, den ordningen har vi haft väldigt Men det länge. Möjliggör ju då ändå för människor som då annars skulle då tvingas till exempel söka asyl i Danmark eller Tyskland att komma till Sverige. Är det Miljöpartiets tanke så att säga? Ja, det är en effekt av det här, men jag tror att den effekten kommer att vara väldigt begränsad. För situationen ser helt annorlunda ut än vad den gjorde för ett och ett halvt år sedan. Det här framförallt handlar om det är att 15 000 pendlare som tar sig till jobbet varje dag ska få en rimligt livspussel och kunna klara av det. För det är människor som har sagt upp sig, företag som inte etablerar sig. Och den frågan jag vill ställa är varför Sverigedemokraterna motsätter sig att det förbättrar situationen när den har blivit så försämrad i Skåne och Öresundsregionen. Det är ju ingenting vi motsätter oss. Tvärtom så är ju vi det parti i Sverige som har drivit att vi bör jobba på för att kunna ha ett nordiskt samarbete kring de nordiska gränskontrollerna. Vi har visat att Schengen, EU och inte minst Sveriges migrationspolitik, det är det som riskerar att urholka den fungerande passfrihet vi har haft tidigare. Vi är i en situation där både Norge och Danmark, deras politiker, talar om att de behöver nu ha gränskontroller mot Sverige för att vi inte har kontroll över vår migration till vårt land. Så att det är ju inte knappast vår politik som orsakar att passunionen faller. Men Paula Bjerre, samtidigt så har ju då antalet asylsökande till Sverige sjunkit radikalt jämfört med hösten 2015. Inrikesminister Anders Ygeman, han säger att man kan införa ID-kontrollerna igen om det behövs. Man förstärker nu gränskontrollerna. Varför räcker inte det, menar du, om det är så att man då faktiskt kan återinföra det? För det första, gränskontrollerna har ju ingenting med att bromsa asylströmmarna att göra. Där fångar man de som är efterlysta, de som finns i register på något sätt. Möjligtvis så de som försöker återvända fast de egentligen har utvisningsbeslut. Ja, vi håller oss vidare med ID-kontrollerna. Men gällande just ID-kontrollerna, absolut. Det är väl jättebra att man är redo att återinföra dem snabbt. Men det är ju fullkomligt bizarrt att ha en lagstiftning som bollas fram och tillbaka hela tiden. När man skickar dubbla signaler, byter incitament. I ena stunden så har vi ID-kontroller, i nästa sekund så tar vi bort dem. Då kommer strömmarna öka igen, sen för vi in dem igen hela tiden. Det är inte ett hållbart, säkert och trovärdigt och seriöst system. Samtidigt, om det har ställt till stora problem för pendlare och man då bedömer att det här vinsten ändå är större med att ta bort dem, varför kan man inte göra det? Ja, det är ju väl en bedömning som står för regeringen. Det är inte en bedömning jag delar. Det faktum att det har faktiskt lett till en minskad missbruk av asylrätten som ett sätt att ta sig till Sverige, det är ju ett tecken till varför de ska finnas kvar. Knappast ett tecken till varför man ska ta bort dem. Danmark är en väldigt viktig del av Malmös och Skånes arbetsmarknad. När de här ID-kontrollerna har hämmat, så har det fått stor negativ påverkan. Nu öppnas möjligheten för människor att kunna röra sig på ett vettigt sätt och kunna ta sig till jobbet. Och det är någonting som har stor effekt. Om man promenerar på Ströget i Köpenhamn så pratas det svenska i butiken. Och det är en viktig instegsjobb för många som växer upp i Malmö och Skåne. Tack så mycket, Rasmus Ling, och tack så mycket, Paula Bjerre, för att ni kom hit ikväll. Nicke.